Paragraf 32, det är frågestund för nämndens ledamöter och ersättare. Och där hade Sadat och gruppen Moderaterna vill ställa en fråga som du lyfter fram på arbetsutskottet. Så jag lämnar ordet till dig. Tack ordförande. Min fråga gäller ju parkeringstillstånd för hemtjänsten och hur det förhöll sig idag och vad förvaltningen gjort där. Så jag är ju nyfiken på svaret. Ursäkta. Jag visste inte om Eva tittar på mig eller på Rosa. Jag tittar på dig. Ja. Vad frågan kring parkeringstillstånd, om vi får det eller inte, så är svaret nej från vår egen trafikavdelning. Sedan tar en följdfråga. Varför då? Nej, de talar om för oss att de inte har rätt att göra det. Endast utryckningsfordon och veterinärer. Och där har det lite sådär, för dem men inte vi. Sedat? Ja, alltså jag tycker det låter konstigt eftersom det är kommunalmark och stadsbyggnadsnämnden eller tekniska kontoret har ju befogenhet och utföra vilket tillstånd de vill över den här marken eller vägen. Så att mitt förslag här nu skulle vara att vi uppdrar åt förvaltningschefen att skriva ett brev till stadsbyggnadsnämnden med det här innehållet, varför det här får det som det här sättet. Och att du återrapporterar till oss svaret då. För det skulle ju, vi är en kommun, även med olika förvaltningar skulle kunna hantera det här. Du får formulera ett käckt brev till stadsbyggnadsnämnden. Jo, jag vill säga att jag också gjorde lite omvärldsbevakning och ringde runt till andra kommuner. Och då visade sig att det var väldigt olika. En del kommuner så får kommunens hemtjänst gratis parkeringstillstånd. I vissa andra kommuner så får man köpa. Så att det är olika alla kommuner till det. Jag vet. Jag tycker det var ett väldigt bra förslag av dig sådant faktiskt. Att Eva kan, jag faktiskt fick det, att Eva kan skriva ett litet mejl till stadsbyggnad, för det är ju ett jättestort problem över att hemtjänsten inte kommer nära sina kunder. Och det kan vara bra att få ett fylligt svar. Du kan ju skicka med din nämndens önskemål att vi får ett tillstånd. Det blir från nämnd till nämnd. Ja, jag skriver det, jag bara är förmedlare. Och jag har tagit upp där i den moderata gruppen, vår andre vice i stadsbyggnad, att han vet inte om problematiken. Så att, vi får jobba på alla plan och lösa det här tycker jag. Bra. Då uppfattar jag att det är definitivt från en enig nämnd över att vi tycker att det här problemet måste lösas. Jättebra. Har vi